Follow fire, Mike. Tjena, tjena. Välkommen till Fire Mike Udda Paket. Idag har jag två stycken här. Min snyggaste kund och min trognaste kund. Jajamän. Och vi tänkte öppna ett paket från Wish. Och det låter jag min snyggaste kund fixa. Får jag bara öppna? Om vi vill komma in, det vill säga. Oj, det var den då. Nej men, åh, har du en kniv? Nej, men jag har sax. Jaha, okej. Okay. Om du vet hur de har skött. Kommer klippa mig i. Ja. Jag kan hålla i bild om du vill. Tack, det här borta. Med sax som tar på sig. Vad är det där för någonting där nu? Oj, det är en jävla sladd. Vad är det för någonting? Vad är det? En sladd skit. Så vad fan är det, Micke? Oj. Jo. Det är sladda. De här sladdarna. Jo, de här sladdarna. Vad ska du ha det till? De här, det ska jag sätta på ett batteri. Och denna, den passar till laddning. Åh, så kan din, du ladda din vibrator? Nej, det är inte vibrator någon gång. Det är faktiskt flygplanet. Så att jag bara ett batteri, så köper tre batteri. Så sätter jag på de här. Och jag lägger in i bild så får ni se hur riktigt de ser ut. Så, där var bilden. Då ser de ut egentligen. Och de här är faktiskt jävligt bra. Och de passar förhoppningsvis till det jag ska använda med. Hoppas jag. Du tror att det är en handske? Nej, men ja, jag letar efter mina saker. Ja. Okej, okay. Ja. Det är som inte ett ekorre letar efter ålder. Men ni får ha det bra i alla fall. Tack för att ni tittade. Hoppas ni kommer att titta på resterande filmer som kommer efter det här. Ha det gott med er. Glöm inte bort att ni är bäst. Hej då! Kingling! Nej, jag får inte glömma sig det. Bort allting sen med ärgen. Jag klipper nämligen väck hela skiten. Det är lugnt. Det är lugnt. Micke. Fan, är det eko? Eko. Vilket jävla eko. Ah! Eko. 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 Nej, det är inget eko. Vilket eko. Ja, då är det här det i alla fall. Ja. Då tar du hand om den. Ja, jag håller i paketet. Ja, jag vet inte. Det är den där. Lycka till. Vi kan se så där. Varför säger vi dem? Så ser vi till det mer klart. Vad ska jag säga? Allt utom ni eko. Vad fan ska jag göra? Det. Varför är jag här? Nej, det har vi sett oss ens fråga många gånger. Men vi har inte lyckats bli så tänkte du få vara med i alla fall. Jaha. Okej. Okay. Ja, men du kör ut. Välkommen till Biomark-testa. Testare. Hej, välkommen till Biomark-testa. Nu har vi inte testning. Hejsan och välkommen till Biomark-testa. Nej, det kommer du ta med. Hejsan och välkommen till Biomark öppnar. Firemic öppnar. Öppna. Ja, öppnar. Någonting. Öppnar kinesisk paket. Det blir billigt skit från Kina. Okej, Fredrik, öppna. Ja, men du kan inte öppna för mig. Men det är så, vad fan! Är det färdiga? Oj, nej men gud, jag ser hemskt ut. Vad ja, men det kan inte hjälpas. Du är född sån. Vänta. Ja, men klätta av den. Ja, jag inte. Vänta, bara. Jag vill... Inte en sån video. Jag vill lista ut hur jag kan säga okej ut. Det blir nog bra. Vänta, nej, du började den där sidan. Varför kan jag köra den här testa istället? Ja, det är för liten glip, pappa. Ja, då kör vi. Hejsan, välkommen till Fire Mike öppnar.